Då ska jag lösa de tre första uppgifterna på e-testprovet i procent. Jag börjar med att välja en färg som passar. Den där blir bra, ja. Ringar in ettan för den jag gör nu. Tolka förändringsfaktorn 0,975 och avgör hur stor procentuell förändring detta motsvarar. Glöm inte att ange om det innebär en ökning eller minskning. Eftersom det här talet är mindre än 1 så kommer det bli en minskning. Så jag skriver det. Minskning. Nu ska vi avgöra med hur många procent det är. Det blir lättast att se om man gör om 0,975 till procent först. 0,975. Jag gör om till procent genom att flytta kommatecknet 2 steg. 97,5%. Och så ska man ställa sig frågan, hur mycket mindre än 100%, alltså hur många procent, så många procent som det var från början, är det här? Jo, det här är 2,5% mindre än 100. Så man tar 100% minus 97,5% får 2,5%. Det här är alltså en minskning med 2,5%. Här har vi svaret. Ringer jag in svaret så där så att det blir tydligt. Det räcker med svar på en sån här uppgift. Rätt svar ger en e-poäng. Och svaret är alltså minskning med 2,5%. Yes, ska jag sudda det här. Göra uppgift 2. Yeah. Vilket av talen är störst? Och då får vi här 6 olika tal i massa olika former. Det går inte att avgöra vilket som är störst genom att bara titta på dem så här. Då kommer man få fel, jag lovar. Så att de här talen behöver man skriva om. Allting kan skrivas om till decimalform, så det rekommenderar jag att vi gör. Tittar vi på 0,7% först. Och för att skriva om det till decimalform, procent betyder hundradel, alltså 2 nollor framför ettan. Här är det 2 nollor, så jag ska flytta det här kommatecknet 2 steg. En per nolla. Så det här kommer att bli, lägga till 2 nollor kommer betyda att det blir 3 nollor framför 7an sådär. Så det där är lika med 0,007. Yes, då ska jag göra om det här. 0,03 promille till decimalform. Promille, det betyder tusendel. Ser man här, 1, 2, 3 nollor i 1000. Så jag ska lägga till 3 nollor så det blir totalt 5. 1, 2, 3, 4, 5 och sen kommer 3. Jättelite tal det där. Det är inte det som är störst som ni ser. Okej, sen kommer vi till 20 promille. Och då är det samma sak där. 1, 2, 3 steg ska gå. 1, 2, 3. Då blir det så här. 0,02. Yes. Nu ska jag göra om 5000 miljondelar. PPM står för parts per million. Alltså miljondel. 5000 miljondelar. Ska jag dela det här med 1 miljon för att få det i decimalform. Och då ska jag flytta 6 steg. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Så det kommer bli så här. 3 nollor framför femman. 1, 2, 3. Bom! Där kommer femman. Okej, vi ser att det är 20 promille som är störst hittills. Men vi måste titta på de här andra talen också, gör om dem till decimalform. Här står det 1 genom 1000. En tusendel. Det skriver man så här. Här står det 1 genom 10 000. Det är en 10 000-del. Ska det vara 4 nollor framför? Där. Okej. Det talet som är störst är alltså 20 promille. Så sätter jag ett kryss där. Okej. Man måste alltså göra om dem till decimalform för att kunna avgöra vilken av dem som är störst. Yes, då hoppar vi på 3:an här. 27% av Josefs månadslön är 6700 kronor. Vilket uttryck nedan ger svaret på frågan hur stor är Josefs månadslön? Okej. 27% av Josefs månadslön är 6700 kronor. Vi vet inte hur stor hans månadslön är, men vi vet att 27% av den är lika med 6700 kronor. Om vi kallar Josefs lön för x
Om vi tar 27% av den så ska det bli 6700 kronor. Sådär. Förstår du alltså 27 har jag försökt skriva där. Och X i månadslön. Vi gör så här, jag drar en liten pil dit. Och då frågar jag vilket uttryck som ger svar på frågan hur stor är Josefs månadslön? Alltså vad X är lika med. Och för att lösa ut X i den här ekvationen delar man med 0,27 på båda sidor. Sådär. 0,27. Och då ser vi att X är lika med 6700 delat med 0,27. Och det alternativet finns ju här. Så det är där alternativet som är rätt. Okej, det var trean. Ska vi gå till uppgift 4. Stänger ner det där fönstret. Här ska jag ha uppgift 4. Jajamän, förstorar upp. Okej, uppgift 4. En dag handlar 244 elever i skolkafeterian. 25% av dem köper kexchoklad. Hur många elever köper kexchoklad den dagen? Okej, trevlig uppgift. Det här kommer gå snabbt. Första man gör är att göra om 25% till 0,25. Ska man räkna ut hur många procent någonting är av något så gångrar man. 0,25%, det är ju lika med en fjärdedel. Så om man delar 244 med 4 så kommer man att få 61 elever. Okej. Svaret är helt enkelt 61 elever. Gör om till decimalform, multiplicera, få svaret. Cool. Ja, då är vi redo att göra uppgift 5. Signe tar ett snabblån på 2000 kronor. Lånetiden är en månad och avgiften 300 kronor. A. Vilken månadsränta motsvarar det? Okej, vi ska alltså få ett svar i procent här. För att låna 2000 kronor betalar man 300 kronor. Räntan är samma sak som den här frågan. 300 av 2000. Hur stor andel är 300 av 2000? För att ta reda på andel så tar man delen och delar med det hela på det här sättet. Okej. Slår man här på miniräknaren kommer det bli 0,15. Och det är lika med 15%. Så 15% månadsränta, hög ränta det här. Okej. B-uppgiften. Jag ska bara sudda lite här. Den. Nej, jag kan sudda ut den. Så. Nu hoppar vi till B. B-uppgiften. Vilken årsränta motsvarar avgiften om den är lika stor varje månad? Okej. Månadsräntan var 15%. Nu ska vi räkna ut vilken årsränta det motsvarar. Man skulle kunna ta 15 gånger 12 här för att få svaret. Men jag ska göra den på en lite mer utförligt sätt. Okej. Om avgiften per månad var ju avgift per månad, per mån sådär, var 300 kronor. Det gör att det per år kommer att bli 12 gånger större eftersom det finns 12 månader på ett år. Då tar jag 12 gånger 300. Och det är lika med 3600 kronor. Nu har man betalat man mer i ränta än det lånet man tog. Och den här räntan, 3600 kronor, är så här stor del av 2000. Så man tar räntan i kronor delat med lånet. Då får man hur många procent räntesatsen ligger på. Om du slår det där på räknaren kommer ni få 1,8 och det är lika med 180%. Så svaret på B är alltså 180%. Man hade kunnat ta svaret i A som var 15% gånger 12
för att få 180%, men jag ville visa den långa vägen, den utförda vägen. Svaret är alltså 180% här, sådär. Ringa in svaret så att jag tydligt ser vilket svar ni har gett. Okej, det var uppgift 5. Nu ska jag byta slide här. Gå till uppgift 6. Där har vi den, ja. Okej. Uppgift 6. September 2017 hade Sverige 10,1 miljoner invånare. A. 40 promille av befolkningen har diabetes. Hur många är det? Okej. Här ser vi att det är 40 promille vi ska räkna ut av 10,1 miljoner. För att göra det så behöver man göra om 40 promille till decimalform. Och det är lika med 0, vi ska flytta 3 steg så här. 1, 2, 3. Det kommer att vara 2 nollor framför 4 så där. Det var steg 1. Jag gjorde om promille till decimalform. 0,04. För att räkna ut 40 promille av 10 miljoner så gångrar man dem. Så 0,04 ska gångras med 10,1. Och behåll enheten miljoner här så kommer ni få ett svar i miljoner. Det där kommer att bli 0,404 miljoner. Man kan svara så där eller 440 000 personer. De här två svaren är lika rätt, det är bara två olika enheter. Antingen 0,404 miljoner eller 404 000 personer. Yes, alltså. Gör om till decimalform och gångra med värdet som står i uppgiften. Skriver vi på B här. Testa att byta färg. Där. B. 7 parts per million, alltså 7 miljondelar av befolkningen har Addisons sjukdom. Hur många är det? Yes, man gör precis med uppgiften. Man gör om till decimalform och sen multiplicerar. 7 miljondelar ska vara en 7a med 6 nollor framför. Sådär. Sen gångrar man det. Nu är det så lite tal så du behöver göra om 10 miljoner till. Vi kan ta enheten miljoner utan vi behöver skriva ut det som så här. 10 miljoner 100 000. Okej. När man slår det där på miniräknaren får man 70,7 personer. Så då kan man svara så här. Ungefär 71 personer. För man måste svara med hela personer. Svarar man 70 personer här så får man också rätt. Men det är ungefär 71 personer i Sverige som har Addisons sjukdom. Yes. Har man rätt svar där, 71 eller 70 personer, får man en e-poäng. Okej, nu ska jag rensa lite här innan jag går på uppgift 7. Ta en klunk vatten, vi tar i halsen där. Okej, nu gör vi det då. Ja, bra rätt färg. Boom, 7. Anders köper en aktie för 8 kronor. Ett år senare är aktien värd 36 kronor. Hur stor var den procentuella ökningen av aktiens värde? Okej, när man räknar ut procentuella ökningar så ska man ta det nya värdet. Nya värdet. Delat med gamla värdet. Sådär. I det här fallet är det nya värdet 36 kronor. Och det som det var från början, alltså det gamla, är 8 kronor. Första värdet är det gamla värdet. Och då tar vi 36 som är det nya och delar med det gamla som är 8. På sin miniräknare får man 4,5. Det vi har fått här är förändringsfaktor. FF, förkortar vi det, förändringsfaktor. För att få den procentuella ökningen så tar man 4,5 minus 1 som är lika med 3,5 som är lika med 350%. Där är svaret. Glöm inte att ta bort 1 från förändringsfaktor. För om vi tar bort 1
Då tar ni bort vad värdet var från början. Och kvar finns bara själva ökningen. Och det är det de frågade efter här. Så ökningen var 350%. Förändringsfaktorn är 4,5. Man kan också göra om förändringsfaktorn till procentform. Sen ta bort 100%. Alltså det var från början. Och få 350%. Sådär. Det går också att göra. Glöm inte att ta bort 1 eller 100% från förändringsfaktorn. Då får ni själva ökningen. Yes. Uppgift 8. Vilken procentuell ökning eller minskning motsvaras av förändringsfaktorn 0,4? Okej. Då gör man så här. Det var 1 från början, 100%. Ta bort 0,4. Får man 0,6 som i procentform är 60. Så svaret på den här uppgiften är 60%. Man kan göra så här också. Man gör om förändringsfaktorn till procent direkt. Det är 100% från början. Man tar bort 40%. Det blir själva minskningen 60%. För att få båda poängen här så måste man skriva att det är en minskning också. Eftersom det här talet är mindre än 1. Så det är en minskning med 60%. Minskning med 60%. Där är svaret. För att få båda poängen måste man skriva att det är en minskning med 60%. Yes. Hoppas de här videogenomgångarna kan hjälpa er att lösa de här 8 första uppgifterna. Lycka till med räkningen på egen hand.